Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor bliver du udvalgt. Nogle gange var et liv ebbet ud, så et andet liv kan blive født. Tror du på magi? Ja. Så har du faktisk mødt Gud. Vi har ikke brug for mænd som mig. Skal du giftes med min søster? Der er ingen garantier. Der er ikke nogen straf for at spille et glas vin. Anna. Gotland är en samproduktion mellan Island, Danmark, Frankrike och Sverige, och det är den svenska producenten Mimmi Spång från Garagefilm som är delaktig, och tyvärr kunde hon inte medverka idag. Men jag tänkte att jag ändå ger lite kontext till den här filmen. Den hade premiär i Uncertain Regard i Cannes förra året och har visats på ett tiotal festivaler efter det. Verkligen imponerande, alltså A-festivaler som kallar vi Vario och San Sebastian, men också London, Telluride och Chicago. Och i Chicago vann den pris för bästa film och bästa foto till fotografen Maria von Hauswolf. Och om några veckor så tävlar den ju då i nordisk tävlan i Göteborg. Filmpremiären är 10 februari.